och välkommen till Gitarrzombien igen då. Idag tänkte jag att vi skulle lyssna på hur Lundgren-mickar låter. Lundgren Guitar Pickups. Jag har ju satt i min Strat Artist JPEG. Alltså att det är Lundgrens 50s form var i hals och i mitt. Och här nere har jag Lundgrens BJFE. Som är, ja, ni får höra själva sen. Så att syftet med det här testet är att visa hur de här mickarna låter i en strata. Men också göra någon slags jämförelse med liknande gitarr och andra mickar. Det är en fråga om en Fender Stratocaster Fullerton 1982. Och det är en Fender Roadworn 60s. I Fullertonstratan sitter det okända mickar, faktiskt. Och i Roadworn sitter ju Tex-Mex-mickarna i hals och i mitt. Och längst bak sitter Dimarzio FS1. Men ha i åtanke att det här är typ olika gitarrer. Så det påverkar också naturligtvis ljudet. Men det ger i alla fall en bild av hur Lundgrens mickar låter. I jämförelse med några andra. Thank you.